God morgon och varmt välkomna till detta TLVs andra webbinarium med anledning av vårt regeringsuppdrag som handlar om precisionsmedicin och ATMP-läkemedel. Idag har vi över 372 anmälda personer till det här webbinariet och vi är naturligtvis jätteglada för att det är så stort intresse. Det här visar ju hur viktiga de här frågorna är för många. Och vi på TLV, vi kan ju bara hålla med om det. Vi har bestämt oss för att ha de här webbinarierna. Dels för att det tidigt i vårt arbete visade sig finnas ett väldigt stort intresse för de här frågorna. Men också för att vi vill bidra till en öppen samverkansprocess. Och från TLV så tycker vi att det är väldigt viktigt med öppenhet och samverkan. Just när det är så svåra frågor. Och eftersom vi är ett sånt litet land så måste vi ju använda de kunskaper och resurser vi har på ett smart sätt. Vi måste undvika att vi sitter i olika hörn och dubbelarbetar och kanske ibland till och med inte vågar riktigt släppa både sargen och prestigen. Utan vi måste jobba tillsammans. Och därför så försöker vi bidra till bästa möjliga samverkan. Genom att diskutera dels med de tre referensgrupper som vi har kopplat till det här regeringsuppdraget. Och dels kommunicerar vi olika möten och konferenser som vi blir inbjudna till. Men också att vara aktiva i den samverkansgrupp för avancerade terapier som har bildats inom regeringens life science-strategi. Och det är ju så att det här regeringsuppdraget är ju en väldigt viktig del av den life science-strategin. Och det är också så att många av de här frågorna som vi ska diskutera idag, de är ju väldigt tydligt kopplade till ett annat regeringsuppdrag som TLV har som handlar om RVD och uppföljning. De som ska redovisas till regeringen i maj i år. Och även här finns det en hel del samordningsvinster att göra. Det är många som jobbar med de frågorna också. Men jag ska inte säga mer än så. Återigen varmt välkomna. Jag ser fram emot ett givande webbinarium. Och sen lämnar jag över till Niklas Hedberg, vår chefsfarmaceut. Och som också är morgonens moderator. Varsågod Niklas. Och jag vill naturligtvis också säga varmt välkomna. Jag vill informera om att det här är ett webbinarium, men vi spelar in. Vi kör nu live, men det spelas också in. Och det positiva med det är ju att om man inte kan vara med nu på onsdag morgon så finns det alla möjligheter att se webbinariet i efterhand på www.tlv.se. Där ligger också vårt första webbinarium och mycket annan bra och matnyttig information. Jag tror att de flesta av er säkert är på vår hemsida regelbundet, men för säkerhets skull. Det är också så att vi då har en chattfunktion igång. Ni får gärna skriva i chatten, dels om det skulle uppstå några störningar som vi inte uppfattar, men vi tror att vi har koll på sändningen idag. Men framförallt om ni vill ställa frågor till i samband med presentationerna. Vi kommer att ta ett par frågor i anslutning till varje presentation. Men jag tror att era frågor kommer in med några sekunders fördröjning. Så sen ska jag försöka se till att vi samlar upp frågor till ett block på slutet. Och lite beroende på hur många frågor som kommer in så vågar jag idag inte lova att vi hinner med alla. Men vi ska försöka se till att vi hittar forum för att svara på allt så småningom. Förhoppningsvis redan ett tag. Och med det så ska jag se om en bild som är på nästa med programmet här. Ja, dagens program. Det börjar med en lägesuppdatering om vårt regeringsuppdrag om ATMP och precisionsmedicin. Och det är Anna Al-Assad som snart kommer att prata. Hon är projektledare här på TLV. Därefter så kommer vi att få höra lite grann om Läkemedelsindustriföreningens Horizon Scanning-arbete kring ATMP. Och då kommer Dag Larsson att komma in. Han är senior sakkunnig i policy på LIF. Och som den tredje presentationen idag så kommer vi att få höra om lärdomar och erfarenheter kring arbetet med de nordiska förhandlingarna kring genterapin Synteglo. Och då lämnar jag över till Mikael Svensson som är förhandlingskoordinator på Sveriges kommuner och regioner. Och återigen då, sen blir det ett tillfälle för frågor och diskussion mot
slutet. Och med det så tror jag att jag är redo att ta fram nästa bild och lämna över till Anna. Varsågod. Tack så mycket, Niklas. Och medan vi får fram bilderna så kan jag ju inleda med att säga att vi har ju som sagt, och som ni säkert vet, regeringens uppdrag att dels utreda och utveckla hälsoekonomiska bedömningar vid precisionsmedicin eller behandling av precisionsmedicin. Och vi ska även utreda hur betalningsmodeller för ATMP kan utvecklas. Och vi ska ge förslag på detta och vi ska redovisa vårt uppdrag senast 1 maj 2021, det vill säga senare här under våren. Ska vi se, kan vi ta nästa bild, Niklas, tack. Och vi sågs ju här senast på ett webbinarium, i form av ett webbinarium i juni. Och då vi gick igenom bland annat vårt formulerade syfte och målsättning med arbetet. Och man kan säga att övergripande målsättningen är att vi vill hitta sätt som möjliggör för att patienter ska få tillgång till effektiva behandlingar till en rimlig kostnad för offentliga. Och vid vårt webbinarium i våras så gick vi även... Du redogjorde för på vilket sätt vi ser att de här behandlingarna utmanar dagens svenska system för prissättning och subvention. Och vi vill ju då betona att de här utmaningarna egentligen inte är nya utan de är välkända för oss och inte unika för den här typen av behandlingar. Men de blir extra uttalade många gånger och det kommer vi också ägna oss att prata lite om idag. På vilket sätt det är. Men vår utgångspunkt för uppdraget var att vi har tittat på vilka karaktäristika i precisionsmedicin och ATMP som genererar dessa utmaningar. Och utifrån de här karaktäristika kännetecknena så har vi då formulerat ett antal frågeställningar som vi vill svara på och sorterat dem i 4 stycken olika teman eller områden. Och hur har vi då gått tillväga? Jo, vi har gjort en del analyser baserade på hälsoekonomisk litteratur och resonemang och utgångspunkten i de flesta av våra resonemang är de situationer som TLV ofta ställs inför vid utvärdering av produkter eller hälsoekonomisk utvärdering av produkter. Vi har velat ta reda på vilka erfarenheter som finns av användning av betalningsmodeller i andra länder och för att göra det har vi bland annat gått igenom en del rapporter som har skrivits. Vi har haft en hel del workshops och referensgruppsmöten, även anordnat våra egna och deltagit i ett antal externa. Vi har några externa samarbeten med hälsoekonomer och nationalekonomer både inom akademi och andra myndigheter. Och vi har en samverkan med regionerna i ett pilotprojekt om betalningsmodeller. Och även detta berättar vi en del om när vi i juni, vad det arbetet går ut på. Jag sitter upp med det. Då kan vi byta bild igen. Vilka kännetecken hos precisionsmedicin och ATMP ligger då till grund för formulering av våra frågeställningar? Jag ska ge några exempel. Bland annat testningsförfarandet och tillhörande kostnader till dessa. Den molekylära karaktäriseringen som vi ofta har i de här situationerna av precisionsmedicin, det leder till små patientgrupper. Vilket i sin tur leder till att vi har begränsad evidens eller påverkar evidensnivån. Certifiering av patienter leder till komplexa behandlingsvägar, att behandlingarna ges i olika kombinationer, i olika behandlingssekvenser. Och det i sin tur försvårar den hälsoekonomiska bedömningen och jämförelser med andra behandlingar och effekt av andra behandlingar. Läkemedel används ofta i kombinationer med varandra och i olika kombinationer och även i kombinationer med olika medicintekniska produkter, bland annat diagnostiska test. För ATMP så kommer även ett kännetecken som vi brukar kalla för irreversibilitet som blir extra uttalat och som skapar en del utmaningar. Det betyder ju att de här behandlingarna, eftersom de ges som engångsbehandlingar så kan de inte avslutas. Varken behandlingen eller betalningen kan avslutas.
om det skulle visa sig att effekten upphör eller inte blir så stor som man hade förväntat sig. Och behandlingarna kommer ofta med höga kostnader. Men jag tänkte gå igenom de här områdena ett efter ett lite kort och fokusera på vad vi kommer att behandla inom var och ett. Vi börjar med område 1, utvärdering av produkter i kombinationer. Och som vi redan varit inne på så innebär precisionsmedicin att produkter många gånger, eller allt oftare, används i kombinationer. Och olika kombinationer i olika behandlingssekvenser. Och i det här kapitlet så har vi valt att fokusera på tre aspekter av dessa, eller tre frågeställningar som dyker upp kopplat till detta. Den första handlar om metoder för att separera värdet. Hur kan värdet av enskilda behandlingar separeras från det totala värdet? Och när olika produkter används i kombinationer så finns det egentligen inga hälsoekonomiska metoder på dem på ett objektivt sätt kan avgränsa värdet för enskilda produkter. Det vill säga avgöra hur stor hälsovinst som var och en av produkterna bidrar med. Och vi anser det som rimligt är att den här typen av problematik snarare istället för att hantera det inom ramen för en hälsoekonomisk analys och snarare hanteras genom metoder för prissättning. I det här området kommer vi också att titta på de situationer där det blir relevant att inkludera kostnaden för testet i behandlingskostnaden. Och vi kommer även vända på frågan och titta på hur vi ska, vilka metoder som ska användas för hälsoekonomisk utvärdering av ett diagnostiskt test, kostnadseffektivitet. Det andra temat eller området berör extra värden av behandlingen. Och det finns idag, eller förs idag, en diskussion och argumentation kring huruvida traditionella hälsoekonomiska metoder fångar upp alla viktiga värden för patienten som uppstår då i samband med en medicinsk behandling. Och den här argumentationen, det förs bland annat, så lyfts ibland att de metoder som används för att mäta livskvalitet, Colli-begreppet bland annat, då, missar vissa aspekter. Ibland lyfts även att det finns faktorer vid sidan av hälsovinster och kostnader som har betydelse för patienter men som inte lyfts med i hälsoekonomiska analysen. Och i det här området så kommer vi att redogöra för den diskussionen som förs och vi kommer bena ut några av de här argumenten och vad de står för. Vi kommer också titta lite på om det finns några värdeaspekter som eventuellt tillkommer vid precisionsmedicin och ATMNT som då kopplar till de här kännetecknen och karaktäristikerna, bland annat att det ger möjlighet till tidigare riskidentifiering, att det blir mer möjligheter till mer precision i val av läkemedel och möjligheter till stor effekt. Och vi kommer också att resonera kring fyra stycken värdeaspekter som har koppling till detta. Vi kommer inte landa i några slutsatser i det här arbetet huruvida de här aspekterna kan eller bör vägas in och inkluderas i beslutsfattandet. Men en sak som vi kommer att konstatera är att om en värdeaspekt bedöms som rimlig och ta hänsyn till, så bör det gälla för alla typer av behandlingar, inte bara för precisionsmedicin och ATMP. Uppskattning av hälsovinst vid begränsad evidens. Och läkemedel marknadsgodkänns idag på mer begränsade data om läkemedelskliniska effekt än vad som tidigare skedde. Och det innebär att det ofta kan vara svårt och med säkerhet bedöma hur stor den långsiktiga hälsovinsten är. Och det är det här vi ofta då gör, vi kallar för osäkerheter. Och i det här arbetet så vill vi börja med att skapa tydlighet kring vad vi menar med osäkerheter. Bland annat är det viktigt att skilja på osäkerheter i skattad kostnad per vunnen kolli, alltså ICER, till exempel på grund av att vi har begränsad med data. Och det är viktigt att skilja från osäkerheter om huruvida ICER ligger över eller under den beslutsnivå som beslutsfattaren anser som rimlig. I det här området kommer vi också resonera kring konsekvensen av allt mer individualiserad behandling. Och
för en hälsoekonomisk utvärdering så kan det skapa en konflikt mellan å ena sidan ha finkornig analys som har kanske större relevans för beslutet. Men då det också oftast finns begränsat med data och att eftersom det är oftast små och smala patientgrupper. Vad gäller kunskapen med avgörande faktorer vid beslutstillfället så gäller det så att idag har vi oftast de situationerna att vi vet egentligen lite, framförallt kanske om varaktigheten av effekten i det tillfället vi ska ta beslut. Och det gäller det extra uttalat vid ATMP där då, som vi konstaterade tidigare, då är behandlingar som ges vid ett tillfälle och där som inte går att avsluta varken betalningen eller behandlingen. Och det här blir ju situationer som vi då funderar på hur de här osäkerheterna kan återspeglas i den hälsoekonomiska analysen. Men det är också här vi kommer in på område 4 som då kommer fokusera på att utreda möjligheter för betalningsmodeller och hur man kan hantera de här osäkerheten vid engångsbehandlingar just specifikt. Och det övergripande syftet med betalningsmodeller är ju att möjliggöra användning av läkemedel till rimlig kostnad. Och avtalet kan ju vara en överenskommelse mellan företaget och betalaren om att företaget till exempel ger en procentuell ersättning för läkemedlet. En betalningsmodell kan ju också bygga på att man låter kostnaden variera. Kostnaden för behandlingen variera beroende på det kliniska utfallet eller använda volymer till exempel eller vilka patientgrupper som får behandlingen. Och utfallsbaserade avtalsmodeller eller betalningsmodeller som ju då bygger på ett utfall i ett kliniskt utfall är ju teorin ett effektivt sätt för att minska osäkerheten för betalaren vid beslutstillfället. Men det finns ju flera utmaningar med att få det att fungera i praktiken. Tillgång till data är en utmaning och det kommer vi beröra i det här arbetet, men framförallt har vi ett annat närliggande, som Agneta var inne på, ett närliggande regeringsuppdrag där vi på djupet kommer gå in i möjligheterna för att identifiera och utveckla de datakällor som finns idag och använda den data som finns där i. En annan utmaning är möjligheten och ha för längre avtal. För att många gånger så, om du ska ha ett avtal som bygger på ett kliniskt utfall så behöver det utfallet ju realiseras innan avtalet löper ut. Och många gånger så har vi situationen att man inte har möjlighet att skriva så långa avtal som gör att utfallet hinner att slå in så att säga. Och då kommer vi behöva någon form av proxymått som ger en indikation på hur utfallet kommer bli längre framöver. Vi ser även att en stor del av utfall eller en stor del av betalningen kommer nog att behöva ske i slutet av avtalsperioden. Vi kommer i detta avsnitt att dra några slutsatser. Dels att det finns situationer där det finns goda skäl att använda betalningsmodeller. Och att val av betalningsmodell kommer att behöva vara situationsspecifikt utifrån vilka osäkerheter som ska hanteras och vilka praktiska möjligheter som finns, bland annat det vi redan varit inne på. Och det var ungefär det som jag hade tänkt att säga och frågor. Niklas, vet jag inte om vi tar nu eller om vi avvaktar med. Då, vi har fått in en fråga. Som är, kommer samhällsperspektivet och värdet, i värdet att kunna återgå i arbete, att ingå i värderingen? Så återgång till arbete, som man ska ta med som en del av samhällsperspektivet, men som vi ju av erfarenhet vet har en del etiska utmaningar. Kommer det att ingå i vår utvärdering? Ja, vi har ju, det är ju inte en ny fråga som många andra här. Den har ju diskuterats tidigare också. Vi kommer i alla fall beröra rara olika frågor om hur vad som växer in. Och som sagt, vi kommer ju inte, jag tror någonting har med sig i det här, att vi kommer inte föreslå en massa särlösningar för precisionsmedicin och ATMP. Utan att om det, som vi var inne på tidigare när vi pratade om extra värden och behandlingen, om det är extra värden som ska räknas in så ska det göras för alla typer av behandling. Mm.
Tack så mycket, Anna. Väldigt värdefullt och bra överblick med en hel del relevanta detaljer samtidigt. Med det så går vi in i nästa del och som sagt det kommer att finnas möjlighet att ställa fler frågor. Den kommande delen då är det Dag Larsson från LIF som ska presentera lite grann om deras Horizon Scanning-arbete. Varsågod Dag. Sådär. Vad är det vi pratar om och kristallkulan, hur ser den ut, vad ser vi komma? Och en allmän inledning är ju att det här är en färskvara och data är ju, kan ändra sig från en dag till en annan och kanske lite speciellt inom det här området eftersom som jag också kommer att visa så sker det en del utveckling där just det som Anna var inne på att det är molekylär karaktärisering som gör att man har inte den traditionella väldigt långa randomiserade dubbelblindade studier med utfallsmått som liksom grundpremiss i det här. Så att med det stora förbehåll i den här, men den som är vetgirig och nyfiken och har så stora möjligheter att följa utvecklingen inom området genom olika nyhetsbrev och alla dessa webbinar som skickas runt jorden nu och det är ett spännande fält. Vår utgångspunkt är ganska lik den som TLV har resonerat runt här då, att det finns ett systemfråga som då kan kallas precisionsmedicin när man har närmare koppling mellan diagnostik och behandling. Och att det finns då avancerade terapier som är cell- och genterapier och vävnadstekniska produkter eller kombinationer. Och där finns det en förordning som reglerar det här och det finns ju också närliggande produkter som formellt inte är ATMP men ändå som har liknande karaktäristika här. Och sen så finns det precisionsmediciner som inte är ATMP som då liksom passar in i systemet precisionsmedicin och det kommer jag återkomma till lite grann. När det gäller just ATMP så har ju kommit lagstiftningen till i Europa då 2007 och det här är en översikt över de cell- och genterapier som har och vävnadstekniska behandlingar som har godkänts under den här tiden fram till nu då och där har vi också som ni ser längst ner på bilden ett antal produkter som har tagits bort från marknaden och det är bland annat som till exempel exemplet Glybera då där det blev helt enkelt svårt att komma överens med samhället. Det finns sådana här patienter, det är extremt ovanligt men det var inte ekonomiskt försvarbart att upprätthålla den här produktionen helt enkelt så därför är det så extremt ovanligt. Och komplext så att den produkten har helt enkelt dragits tillbaka från godkännandet. Då. Tyvärr för de enstaka patienterna som finns. Vi har också exemplet Strimbelis då, som är för en annan sån här de här bubble boy disease eller bubble baby disease då, där man har svår kombinerad immunbrist av en speciell typ då, och där har vi inte riktigt heller kommit hela vägen fram till att de enstaka patienter som har just den här varianten av den immunbristen ska få tillgång till behandling. Och som ni ser lite längre upp på kartan så har vi ett par stycken CAR-T-produkter som finns på marknaden idag som har liksom också analyserats utifrån ett ekonomiskt perspektiv med hjälp av TLV och bedömts och inte rådet. Men det är två av på hela kartan då som om man tittar i FASS och när företagen markerar tillgänglighet finns att tillgå för svenska patienter för behandling i Sverige i varje fall. Sen är det möjligt att man kan ta sig någon annanstans i Europa för att få produkt. Det vet jag ingenting om. Så det här illustrerar ganska väl att det inte är så här liksom enkelt att ta sig fram med. Men jag får väl vara lite optimist och tänka att det är också en bild som visar att i början var det osäkert och det kanske blir bättre och säkrare allt eftersom vi lär oss det här precis på det och andra. CAR-T-produkter, det är ju egentligen T-celler som man hämtar från patienterna och modifierar med genetiskt material som man tillför med hjälp av en virusvektor och som då blir någon slags målsökande robot där som hjälper till att identifiera och undanröja cancerceller då. Och olika cancersjukdomar har olika targets som man kan göra läkemedel på. Då. Den jargong som finns i branschen är druggable targets. Då. Och de här två produkterna som jag nämnde som är godkända, de har som mål då att ge sig an ett uttryck som kallas för CD19.
Och sen finns det andra sådana som till exempel DCMA för myelom. Och då är det ju så att vi också kan konstatera att hematologiska maligniteter eller blodcancer är det där vi har börjat som bransch. Men det finns också forskningen om solida tumörer då på cancerområdet. Allogen CAR-T, det vill säga det att man har donatorer som donerar T-celler och sen som man modifierar och skalar upp och gör en så kallad off-the-shelf-produkt. Så det är också i klinisk forskning, så vi får se vart det här tar vägen. Och som ni ser på den här bilden till vänster, så den här bilden är ett år gammal och så kan hända att den är något annorlunda idag då, men så har industrins fokus legat helt och hållet på CD19. Och det kan man ju fundera på. Det är säkert bra när det gäller att kunna generera bästa möjliga produkter, att det finns en stor konkurrens inom ett område. Det kanske också ger en konkurrens i marknaden. Nästa då i fokus ligger ju det här DCMA som hör då till multipelt myelomområdet. Och som ni ser på de gråa staplarna till vänster där, så finns det alltså aktiviteter inom ett antal uttryck för solida tumörer också. Så det är väl den framtid som vi ser här då. Till höger så är det också en del andra så kallade T-cellsreceptorbehandlingar då, som är, ibland skulle kunna kallas för vaccination, alltså en behandlingsvaccin för vissa cancer. Det har funnits i utvecklingen länge och det finns en viss aktivitet inom det området. Så genterapier, det är en annan del av det här spektrat då. Det är när man tar ut celler från patienten. Med hjälp av en virusvektor så tillför man genmaterial i syfte att antingen modifiera eller reparera den gendefekt som är följd av den monogena sjukdom, det vill säga den specifika genetiska nedärvda sjukdom som man har. Där man vet att det är en särskild gen som är defekt. Och där krävs det då diagnostik, gensekvensering, och det var lite grann det som Anna var inne på också, hur man räknar på kostnaden för det. Nu är det lyckligtvis så att den styckpriset för en sån gensekvensering är ju väldigt lågt idag jämfört med vad det var bara för ett antal år sedan. Här kan det vara värt att nämna att det finns ett antal olika virusvektorer som man använder, och det är väl fortfarande en fråga som är klart vilken av dem som är mest ändamålsenlig när det gäller både som bärare men sen också utifrån ett säkerhetsperspektiv. Det finns adenovirus och adenoassocierade virus, lentivirus, och så finns det också tidig klinisk forskning på non-viral vektor som då alltså är en annan bärare av det här genfragmentet. Så de sjukdomsområden som är aktuella för, i närtid eller i varje fall när vi kan överblicka för just genterapier är då hemofili, både A och B, beta-thalassemi och sickelcellanemi som är en annan blodsjukdom. Vi har muskeldystrofier då, särskilt Duchenne, och även sådana här metabola sjukdomar som MPS. Vissa neurologiska sjukdomar, vissa ärftliga ögonsjukdomar och vissa hörselsjukdomar också. Och där kan man då börja med att liksom försöka betrakta det som då jag kallar här för pivotal utvecklingsfas, och det är lite en referens till det jag sa, att vi inte ser riktigt de stora randomiserade kliniska studierna här, och det är mycket, finns det en anledning till att det är så, men pivotal syftar då till att vara ett regulatoriskt underlag som skulle kunna leda till ett godkännande. Företagen är inte heller intresserade av att göra klinisk forskning som inte går att godkänna och inte heller går att värdera utifrån ett ekonomiskt perspektiv. Så att man försöker nog så gott det går, även om det finns en otålighet som leder till att den diskussion som vi har här i Sverige om att det kanske är allt skralare underlag så, men det är också en regulatorisk fråga då. Här har vi då läkemedel för de här MPS-sjukdomarna och andra X-kopplade sjukdomar som är, alltså kromosomen då, som är nedärvda. Vi har projekt inom hemofili A och B som ser ut att vara i den här fasen då. Och vi har också andra sjukdomsområden som ni ser till höger i bilden då. Däribland då en svår hudsjukdom som heter epidermolytisk bullosa. Det finns ett antal olika undervarianter som också behandlas då.
Och här ser ni också dilemmat med just det att det blir allt mindre, mer specifika undergrupper. Det säljs runt redan från början och blir ännu mer sällsynt när man då karakteriserar dem med hjälp av molekylär biologisk diagnostik. Då. Så läget är ungefär så här då rent allmänt att vi har en allmän bild av hur det ser ut i branschens produktivitet, det vill säga hur stor andel av de produkter som tas till in i klinisk forskning, alltså behandling då av människor i syfte att utveckla ett läkemedel och hur många av den stora andel av det som kommer fram till regulatoriskt godkännande. Och rent allmänt, alla produkter, så är det i storleksordningen mindre än 1 av 10 som klarar hela de passagerna här då. Medan då det är för tidigt att uttala sig om hur det ser ut när det gäller cell- och genterapier. Så att den här attritionen som det heter då, i vår värld, den är sannolikt annorlunda och kanske till och med mer utmanande inom cell- och genterapiområdet. Jag nämnde att cellsynteten kommer in i bilden och här jobbar man då tillsammans med de regulatoriska myndigheterna i tidiga konsultationer när det gäller regulatoriska strategier. Kan man få produkten godkänd på det här sättet? Och sen så är det ingen tvekan att målet är inte att bara få produkten godkänd utan även att den ska komma till behandling. För det är där, om man tänker från företagets perspektiv, som man har kanske få igen pengarna. Om man inte det som mål så, och enbart godkännande, så har man bara gjort halva jobbet. Det är som att träffa boll men inte komma i mål riktigt. Lite kort om vad som är i tidig utveckling. Nu kommer en väldigt busy slide som det heter då. Det finns stor konkurrens inom hemofiliområdet. Även de andra hematologiska sjukdomarna som jag nämnde då, och dessutom några väldigt specifika sådana ärftliga sjukdomar då, som har sådana här berömda doktorsnamn då, som, eller någon annan typ av specifik benämning. Duchenne finns det också konkurrens inom då. Vi har flera undervarianter av MPS. När det gäller metabola sjukdomar i övrigt, så för den som har följt särläkemedelsområdet så känner ni igen en del av de här namnen som Pompe och Krabbe och Fabri och Batten, som har varit föremål för arbeten med andra typer av läkemedel under en lång tid. SMA är ju aktuellt inte bara med genterapi men också med en annan RNA-interferensbehandling som redan finns på marknaden då. Och oftalmologi, det är ju ett liksom avgränsat organ i ögat, vilket gör att man kan ge genbehandling då direkt i ögat på ett annat sätt och också få genens eller genmaterialet som man för in då att fästa och göra det ska så att säga i det avgränsade organet. Och det finns också en del hörselsjukdomar som är genetiskt betingade och dermatologi som jag sa. Det här måste ju ses i bilden av den eller ljuset av den förra bilden jag visade, att det här är spännande, fantastiskt fascinerande och har öppnat upp ett helt nytt fält med hjälp av vår vetenskapliga utveckling. Men samtidigt så är det ju långt ifrån säkert att allt det här kommer att komma, vilket naturligtvis bekymmersamt för patienter och är ju också en vägning av hur mycket tror vi att det här kommer att påverka svensk hälso- och sjukvårdsekonomi då. Så precisionsmediciner då, helt kort egentligen då. Där har vi ju ett typexempel som är 20 år gammalt och som är imatinib, där man för just behandling av KML eller kronisk myologisk leukemi kunde visa att hade man den här Philadelphia-kromosomen så hade man en tiofaldig chans till bättre utfall än om man inte hade det. Och det blir ju precisionsmedicin egentligen där, för att då kunde man, genom att alla med KML testades för den här kromosomförändringen då, så kunde man välja att de som hade kromosomförändringen skulle behandlas och de andra skulle inte behandlas. Och då får vi också en minskad överbehandling av patienter som har små chanser att få någon nytta av behandlingen. Medan de som då har den här riktade behandlingen. Så det här är ju en utveckling som bara har börjat där. Och några nedslag ifrån pipeline och även det som redan finns godkänt. Där vi har ett
ett så kallat tumöragnostiskt läkemedel på marknaden redan, ett annat på väg in som är godkänt av EMA, men då ännu inte har nått den svenska marknaden. Och här brottas vi ju då med just hur man ska ställa om vården för att egentligen behandla tumörsjukdom på ett annat sätt än den klassiska organindelningen som vi har vant oss vid egentligen, som hela specialiseringen inom onkologin, hela sjukhusens fysiska konstruktion är organbaserad och remissvägar och allting annat som behöver hanteras. Det här vårdprogrammet inom cancerområdet är ju till exempel organbaserade. Så det här är någonting som är början av en omställning som vi ser, och där det är så att åtminstone enligt somliga, det finns flera källor och flera analyser av det här, men det är väl över hälften eller kanske mer än så av alla de produkter som finns i branschens samlade pipeline som är, har en väldigt direkt koppling mellan en specifik diagnostik och just val av behandling då. Och typ imatinib som jag nämnde då. Och då behöver ju den här kopplingen också finnas i den kliniska verkligheten, för att det finns data som stödjer att diabetes typ 2 till exempel kan indelas i 5 undersjukdomar som ska behandlas på ett helt annat sätt. Och då borde egentligen målet i framtiden vara att svensk primärvård ska kunna ta sig hela vägen dit också så småningom. Så, det var tack. Tack så mycket, Dag. Väldigt intressant, och tack för att ni delar med er både till oss på TLV och till alla som tittar på detta webbinarium. Det kommer in en del frågor i chatten, men ännu ingen till Dag. Vi har några som har kommit in till TLV, och då tar vi dem i frågestunden. Men nu vill jag att få lämna över ordet till Mikael Svensson, och jag ska dela dina bilder. Tack så jättemycket, och tack för möjligheten att få medverka och intressanta presentationer så här långt. Jag heter Micke Svensson och jag jobbar på Sveriges kommuner och regioner. Men merparten av tiden så arbetar jag i regionernas samverkansmodell för läkemedel, där jag stöttar regionerna i förhandlingssituationer. Och det jag kommer prata om idag, det handlar om nordisk förhandling. Så tanken och idén är att ge en liten orientering kring det exemplet som vi har jobbat med, som är ett av de läkemedel som har nämnts här, Synteglo. Och prata lite grann om när nordisk förhandling kan bli aktuell och varför och hur vi ser att det här må hända kan utvecklas. Så ber jag dig att ta nästa. Det nordiska samarbetet finns ju på flera områden. Det konkreta arbetet som vi är involverade i, det baseras i huvudsak på det som kallas för Nordiskt läkemedelsforum. Det är ett initiativ från Amgros i Danmark. Det har varit i luften drygt 5 år. Det är en informell samverkansform där vi har olika områden där representanter från de nordiska länderna samverkar. Ett sådant område är Horizon Scanning. Ligger ju nära det Dag pratade om nyss. Men också gemensamma dialoger kring utmaningar kring nya läkemedel. Syftet det är ju att identifiera möjligheter där vi kan jobba samverkansmässigt med praktisk inriktning. Dela erfarenheter och kunskap och försöka se vilka områden där vi kan hitta nordiska lösningar. I det här arbetet. Det startade från initiativ från Danmark som sagt. Norge, Island och vi från Sverige har varit med från början. Finland har hakat på lite grann nu på slutet, och det är väldigt positivt. Mycket av initiativen, engagemanget och resurserna för att jobba med det här är kopplade till danska Amgros och norska sjukhusinköp. Så det är störst engagemang därifrån. Vi har i den här samverkan identifierat gemensam nordisk förhandling som ett område att pröva och utveckla. Så det där var lite grann om bakgrunden. I Sverige då, vad har vi för förutsättningar för att kliva in i en nordisk förhandling? Jo, inom ramen för regionernas samverkansmodell så har vi arbetat med att ta fram kriterier och en beslutsordning för
när en nordisk förhandling kan bli aktuell. Och här är några exempel då på kriterier som vi ser ska gälla. Läkemedlet behöver omfattas av nationell samverkan via NT-rådet. Vi ser för vår räkning att det behöver vara ett rekvisitionsläkemedel och inte vara aktuellt för förmånsansökan. Vi ser också att det behöver kunna hanteras enligt så kallat förhandlat förfarande enligt LOU. Övriga faktorer som kan påverka ett beslut att kliva in i en nordisk förhandling är ju avvägningar kring angelägenhetsgrad och en värdering av vilket mervärde vi kan se av att jobba gemensamt nordiskt kring ett visst område. Och den aktör som fattar beslut för regionernas räkning att kliva in i en eventuell nordisk förhandling, det är ju NT-rådet. Då snurrar vi en bild till, Niklas. Och exemplet Synteglo då, det hörde vi nämnas innan. Det är en genterapi. Den riktar sig till patienter med transfusionskrävande betatalassemi. Och det var ju ett läkemedel som tidigt identifierades av regionerna i Horizon-scanningarbetet. Det kom en tidig bedömningsrapport som är en produkt som kommer fram inom ramen för den här samverkan i april 2019. Och det kom ett samverkansbeslut för läkemedlet strax därefter. Speciellt i det här fallet är ju att det också kom en gemensam hälsoekonomisk utvärdering via den samverkan som finns mellan Finland, Norge och Sverige på hälsoekonomiområdet. Och den rapporten kom i maj 2020. Utifrån den här bakgrunden och de kriterierna som vi pratade om innan så fattades beslut om svensk medverkan i den här nordiska förhandlingen av NT-rådet i juni 2020. Och varför blev det då Synteglo? Ja, några av de förklaringarna är ju att vi hade information från företaget som är Bluebird Bio om att man planerade i Norden för två stycken site för behandling av de här patienterna. Och det betyder ju att vi skulle vara fem länder som berörs, men bara två länder som skulle utföra behandlingen. Vi hade en gemensam hälsoekonomisk utvärdering. Förvisso är Danmark lite vid sidan om där, men för Finland, Norge och Sverige så är det ju ändå en gemensam bottenplatta. NT-rådet, regionernas samverkansmodell, hade identifierat det här som en angelägen behandling. Den har en hög kostnad. Och precis som vi sa innan, patienterna kommer ju kunna behandlas utanför det egna landet. Enligt den här setupen. Och inte minst viktigt, varför kunde det bli en nordisk förhandling? Jo, där är ju vi beroende av att ett företag också ställer upp och vill kliva in i en nordisk förhandling. Så en förutsättning, det var ju acceptans från företaget att medverka. Vad var nästa steg? Hur tänkte vi sen? Jo, de medverkande länderna har ju haft en arbetsgrupp som har jobbat med förberedelser för den här förhandlingen. Och en del i detta har ju varit att ta fram en gemensam målsättning som ska funka för alla nordiska länder. Och den hade bland annat då Finose-rapporten som ett underlag. Sen är det ju så att vi som arbetar med förhandlingen, vi fattar inte beslut om bejakande, utformning av rekommendation eller så. Så vi behöver ju stämma av med vår respektive beslutsfunktion. I Sverige är det NT-rådet för det här läkemedlet. I Norge är det beslutningsforum. Så det ser ju lite olika ut i de olika länderna. Men för att vi ska kunna kliva in i förhandlingen med en gemensam målsättning så behöver vi ju ha den här avstämningen med oss. Så den övergripande målsättningen är ju då framtagen i samråd med respektive lands beslutsfunktion. Och då hade vi den formulerad som att vi ville ensure equal and timely access and affordability of Synteglo for patients in all the Nordic countries.
Vi arbetade med detta med en representant från varje nordiskt land som deltog. Och det var Danmark och Sverige som lite höll ihop arbetet från vår sida. Vi har haft då en process från juni till och med september och oktober när den här förhandlingen har pågått. Och vi har haft såklart då flera möten både på regionsidan och tillsammans med företaget. Vi har haft en väldigt konstruktiv dialog kring bland annat hur man skulle kunna utforma en betalningsmodell. Men när vi brottades och jobbade med det här så blev det ändå tydligt att alla länder föredrog en lösning som skulle vara enkel. Kanske är det så att vi gemensamt inte är mogna för det här ännu. Utan en lösning med rak återbäring var det som länderna föredrog. Och när vi sen var färdiga och hade ett förhandlingsresultat, då är det så att det erbjudande som vi har haft från företaget inte bedöms kunna ge en kostnad som kommer nå acceptans. Alltså kostnaden är högre än vad respektive land skulle acceptera, är vår bedömning. Fram till nu så finns det då publicerade negativa ställningstaganden från Norge och Sverige. Hur ser vi på framtiden? Hur kan det här utvecklas? Vad är det för avvägningar som vi gör? Samtliga länder som har deltagit är ju positiva till att vidareutveckla och fortsätta samverkan också för förhandlingsområdet. Om vi tänker på de läkemedel som är aktuella för dagens webbinarie så är ju många av dem utmanande med få patienter. Det är kanske andra exempel än Zynteglo också där vi kommer se behandlingssajt bara i ett eller ett par länder. Men att patienterna såklart då kommer från Norden samlat. Vi har skillnader i våra system och hur beslutsprocesserna ser ut i respektive land. Men vi tror att vi kan hantera det genom att arbeta ungefär som vi gjorde här. Att sätta upp gemensamma mål och sen så kommer förstås besluten att behöva ske separat i respektive land. Så det finns inte någon tänkt närtid där vi gemensamt också kan se att vi har en uppbyggd organisation för att fatta gemensamma beslut och också utforma gemensamma rekommendationer. Det kommer inte vara nära förestående. För Sverige så ser vi att de här kriterierna och beslutsprocessen som är uppsatt, den kommer fortsätta att fungera och vi kan behöva vidareutveckla den, men den finns där som en bottenplatta. Och sen kommer vi förstås att vara beroende av företags vilja att medverka och att länderna då också enas om att här finns det ett gemensamt intresse att arbeta med ett aktuellt läkemedel. Tack. Tack så mycket, Micke. Jättebra. Väldigt värdefulla inspel och roligt att höra hur ni i det här nordiska samarbetet har tagit över efter Finose, där ju TLV är en part. Jättebra. Vi har fått in ganska många frågor och jag ska försöka att fördela dem så gott det går. Jag tänker jag ska börja med några som är riktade mer mot TLV. Sen har vi ett par som jag tror kan gå till både Micke och Dag också i kombination med TLV. Men om jag börjar med att vända mig till Anna och så ska jag säga att Douglas Lundin finns också tillgänglig här för att kunna svara på frågor. Vår chefsekonom som tillsammans med Anna leder arbetet med det här regeringsuppdraget. Men jag börjar med ett par frågor kring värdeaspekter och den ena är kopplad också till test. Om man gör en full test, gentestning så kan man ju ha ett värde av det även om man inte visar att man har behov av just den här behandlingen som kommer nu. Det är den ena. Och den andra inkluderar vi värdet av minskad behandlingsbörda i våra resonemang. Jag vet inte, jag kanske passar på faktiskt att se om Douglas vill hoppa in och resonera lite kring det. Ja, men den där första frågan, det är ju en av de värdeaspekter som brukar nämnas här som
blir lite extra aktuell för precisionsmedicin och så. Så det är väl en av dem som vi tänkte diskutera kring då. Vad betyder det här och i vilka situationer kan det vara relevant och så. Som Anna sa då så medger faktiskt inte liksom, vi har inte haft möjlighet att dyka tillräckligt mycket ner i de här frågorna. Det är så brett och det är så mycket liksom, så att vi kan komma till en slut, till någon slutsats hur vi ska göra. Men vi hoppas att vi kan ta diskussionen vidare i alla fall genom att beskriva vad är det som diskuteras och tror vi att det här fångas med nuvarande metoder eller inte och så. Så ja, men de där frågorna kommer vi förhoppningsvis kunna diskutera lite kring. Tack så mycket. Douglas, jag fortsätter när jag har dig på tråden, för jag vet att du har pratat mycket om, vi har fått ett par frågor om, vad är skillnaden, hur förklarar man det här med osäkerhet kring ICER och beslutsosäkerhet? Vad är finessen med det? Jag har kanske till och med en bild som du kan dela helt kort, om du vill. Vad sa jag att du... En bild. Jaha. Jag vet inte om det behövs, men... jag menar, om vi är väldigt osäkra på hur den kliniska effekten av ett läkemedel... då förstår vi ju liksom att vår uppskattning av kostnaden per quality blir osäker då. Ja, men det är en bra bild precis som visar. Säg att betalningsviljan som vi tycker är acceptabel ligger på 1,0 här då. Så det här är strecket då. Och då kan vi ha en oprecist skattad ICER, det vill säga oprecist skattad kostnad per quality på grund av att medicinska effekterna är osäkra så. Som ligger till vänster om den här linjen. Men beslutet är ju, eller beslutsosäkerheten är fortfarande ganska liten för hela liksom den här intervallet där vi tror det ligger är under det vänstra, eller det här strecket för vad som är acceptabelt. Och på motsvarande sätt så kan vi befinna oss på högersidan där. Fortfarande oprecist skattad ICER, men beslutsosäkerheten är liten. Vi är ganska övertygade om att det här är en för hög kostnad givet hälsovinsten. Och sen den i mitten där, den blå där, där har vi en ganska bra skattad ICER då, men vår beslutsosäkerhet blir ju ändå ganska stor här, för vi ligger precis då på var gränsen ligger så att säga. Hoppas detta gjorde det tydligare. Det gjorde det absolut. Tack så mycket. Sen, och när vi pratade om betalningsvilja, jag har fått en fråga också. Nu studerar vi internationella betalningsmodeller. Har vi också en ambition att studera internationell betalningsvilja? Och i så fall varför eller varför inte? Jag vet inte om det är Anna eller Douglas som vill ha. Nej, det är inte fokus på det. Vi försöker förstå så mycket som möjligt av det som finns. Eller som har gjorts internationellt vad gäller betalningsmodeller, och där bland annat tittar vi på de rapporter som finns skrivna också, men sen har vi också finns en databas där det finns uppgifter om betalningsmodeller som används, både vilka läkemedel som det rör, avtalslängd, vilka utfallsmått som används och vilken typ av modeller såklart. Och den försöker vi också, den tittar vi en del på också. Och ett syfte är ju också att förstå, även om inte man kan garantera att allt är med där i, så ger det oss även en bild av ungefär vad som används, en övergripande bild. Och, vi utgår från informationen som finns registrerad där i, och det, betalningsvilja är inget egentligen som vi nu ser att vi kommer få kunna lära oss mycket om. Mm. Ja, tack så mycket. Då tar vi en fråga som är både till LIF och till TLV. Den handlar om avtalsperioder. Och där vi fått frågor både kring hur långa avtalsperioder TLV ser framför sig. Jag tror att det var Annas berättelse om att vi tror att vissa betalningar kanske måste bli slutet av en avtalsperiod. Då undrar man hur långa tror vi att vi ser framför oss. Och
Vi har också fått en fråga, hur långa avtalsperioder är LIF och företagen beredda på att gå med på? Ska vi börja med att höra vad Dag har att säga i den frågan? Ja, det är inte LIF som är avtalspart, men vi har ändå ganska klara signaler från våra medlemsföretag att det finns en öppenhet för långa perspektiv. Det kanske inte behöver innebära 40 år eller något sånt, men och sen så resoneras det ju också om möjliga tredjepartslösningar i det här sammanhanget också. En viktig faktor som behöver tas med är ju att företagen oavsett storlek ska ju ges möjlighet att kunna ingå avtal, så det inte ska vara den som har någon särskild ekonomisk kapacitet som ska vara liksom ha en fördel av det. Men med det sagt vill jag också säga det att företagen frågar också efter en möjlighet att utnyttja sina finurliga och kreativa betalningsmodeller som passar just de produkter de har som ett sätt att försöka närma sig den svenska marknaden. Och det skulle ju vara väldigt intressant att se att det här emanerar i en sån öppenhet. Så att vi inte är allt för låsta i det vi liksom erbjuder som möjlighet. Det gör ju Sverige lite gråare skulle jag säga, i så fall om vi låser oss. Ja. Tack så mycket. Tack. Jag vänder mig till Anna och ser om du vill komplettera det svaret. Ja, jag tänker kanske nästan att Micke och SKR kanske utifrån redogör för utifrån regionens perspektiv hur de ser på avtalslängd och så. Absolut kan jag kommentera där. Flertalet av de här läkemedlen som vi pratar kring är ju utpräglade sjukhusanvändningsläkemedel. Det är ju inte förmånsläkemedel i någon större utsträckning. Och då är det inköp till sjukvården, regionerna köper in. Och då finns LOU som en lagstiftning att förhålla sig till. Och där finns det ju också reglerat hur långa avtal man i normalfallet kan arbeta efter. Och då är ju de relativt korta. Det som vi funderar runt omkring är ju om det går att dela upp avtalsdelar med uppföljningsdelar. Så man kan hitta sätt att ta sig framåt den vägen. Men jag har också förståelse för att företagen ser att vissa unika betalningsmodeller sitter mitt i prick för den unika utmaningen som det specifika läkemedlet utgör. Det har jag förståelse för. Men utifrån regionernas perspektiv så måste det också vara överskådligt, enkelt och kännetecknas av en viss enhetlighet. Annars blir det ett så pass svåröverskådligt panorama att det inte går att hålla ordning på det här. Och en förhoppning jag har med att arbeta och sträva efter nya betalningsmodeller och lösningar på de här utmaningarna är att transparensen ska kunna öka, inte minska. Det ska bli tydligare vad ett avtal innebär än många av de avtal vi jobbar med att sätta upp idag. Som då kännetecknas av att det ska vara sekretess på kostnader och det ena med det andra. Vi har förståelse för att det kan behövas även här. Men det finns en jättestor fara i att bygga upp och experimentera med avtalslösningar och betalningsmodeller som inte kännetecknas av ett väldigt stort mått av transparens. Jag tror det är väldigt, väldigt viktigt. Tack så mycket. Tiden går så himla fort. Klockan är 10. Vi har just bestämt att vi kör ytterligare 5 minuter. Den som har andra bokningar har ju möjlighet att titta på inspelningen sen. Men vi har så mycket frågor som vi tänker att det är värt att även om det blir ganska korta svar så berör vi dem. Och sen så kommer vår generaldirektör Agneta att komma in på slutet också. Så vi kör 5 minuter till. Hoppas att det är okej också för Micke och Dag. Och Micke, när du ändå pratar så fortsätter jag vända mig till dig faktiskt. En konkret fråga är, vad heter den finska motparten i ert samarbete? Det kan du få svara på också. Men sen har vi fått en fråga som är både till TLV och till oss.
kommer TLV att titta någonting på den regionala dimensionen, alltså regional jämlikhet i utrullning och implementering av ATMP och precisionsmedicin. Så du får svara på vad heter den finska motparten och hur regionerna ser på det här med jämlikheten, och sen får Anna kommentera jämlikheten också. Det var en riktig en skrälldus med frågor. Nej, men finska motsvarigheter. Finland är ju lite grann likt Sverige. Det finns ju de här fem regionerna, och i det här fallet så är det en region som blev utsedd av de andra regionerna att representera alla regioner i den här gemensamma förhandlingen. Så gjorde man. Och sen fråga två. Det var inte till mig kanske. Jo, hur ser vi till att det inte blir en regional ojämlikhet när vi rullar ut och implementerar ATMP och precisionsmedicin? Frågan var egentligen inte TLV. Kommer vi att titta på den dimensionen? Men jag tycker, hur hanterar ni den dimensionen? Nej, men den är ju jätteviktig. Men jag tänker att ett viktigt kännetecken, men det vi försöker göra är att vi bygger på det vi har. Vi har en samverkansmodell, vi har Horizon Scanning, vi har en systematik för vilka läkemedel regionerna ska samverka kring. Och för de läkemedlen bör ju förutsättningarna ändå finnas för att vi ska kunna jobba med dem på ett sätt som är enhetligt och bidrar till en ökad jämlikhet. Sen kommer det alltid kunna vara så att vi har olika förutsättningar i olika regioner. Och det är väl en sak som kanske kan differentiera det här lite grann, just kopplat till vilka förutsättningar man har att sätta upp en viss uppföljning eller arbeta med en viss betalningsmodell. Tack så mycket. Anna? Ja, och jag instämmer med Micke. Det här är en jätteviktig aspekt, såklart. Och för att vi ska ha möjlighet att föreslå eller ge förslag som på något vis blir liksom bli användbara i en svensk kontext, så är ju det här en av de liksom förutsättningar vi behöver förstå. Liksom de regionala, liksom hur det skiljer sig liksom mellan olika regioner, både stora och mindre regioner, och olika resurser och kapacitet. Och, vi försöker inom ramen för att förstå så mycket som möjligt också, och de förslag kommer ge liksom ändå som tar hänsyn till de olika förutsättningar för att det ska sen kunna bli jämlikt i slutändan, såklart. Tack så mycket. Då tar vi en sista fråga. Jag ska svara på en själv, för det var någon som frågade, som skrev nästan som ett påstående. Mycket av det vi pratar om med ATMP är ju gemensamt för andra terapiområden också och andra läkemedelsgrupper. Och vi kommer naturligtvis att söka samordningsvinster. Men jag har en sista fråga. Jag tror att den går till Douglas. Det är, när vi pratar om betalningsmodeller så behöver man förstå att det är ju en process där man faktiskt måste pröva sig fram och testa. Och hur bygger vi in en flexibilitet i det systemet? Jag tror att den är till dig, Douglas. Ja, det naturliga, det är väl helt enkelt att pröva sig fram då, tänker jag. Att våga ta lite risker här i början och så med några och se vad som funkar och så. Och sen så lära sig av det och fortsätta. Ja. Tack för det. Vi tolkar det som att vårt arbete också är en process. Vi samlar in kommentarer och synpunkter och sen så får vi återkomma med exakt hur vi tar det vidare. Och på det kontot då, nu närmar vi oss också den förlängda tiden, 5 över 10, så tror jag att det nu passar bra att lämna över slutordet till generaldirektör Agneta Karlsson för att prata lite om vad vi kanske har hört och vad vi ser framför oss. Tack så mycket och varmt tack för alla ni som deltagit, både ni som har pratat och ställt frågor och ni som har lyssnat. Och det är ju som vi har varit inne på här under den här stunden jätteviktigt med samarbetet, och det är också väldigt viktigt för oss att få den här inputen vi får både vid webbinarierna och olika referensgruppsmöten och andra externa aktiviteter. Det är oerhört värdefullt. Vi har ju naturligtvis börjat förbereda den här rapporten och redovisningen till regeringen i maj. Men som ni ju redan har förstått så kommer det ju inte vara ett fixt och färdigt förslag, utan att det kommer vara en hel del slutsatser och tankar. Men det här är ju ett arbete som kommer att behöva fortsätta längre fram också. Vi jobbar ju som flera varit inne på med att
vara flexibla, våga utmana oss själva men också varandra för att pröva olika alternativ. Regeringen har också gett oss några andra spännande uppdrag som också kommer att beröra många av er på lite olika sätt. Vi har fått ett besparingsuppdrag som vi kallar det, som handlar om att göra besparingar inom förmånssystemet på 4 år. Det här kommer ju att påverka flera av våra områden naturligtvis, och vi håller nu på att starta upp det arbetet internt. Vi har också fått ett annat spännande uppdrag som handlar om att utveckla en försöksverksamhet nu kring farmaceutiska tjänster på apotek. Och det här är någonting vi har jobbat med tidigare och som vi nu också kommer att jobba med under flera år. Och även här kommer vi att behöva ha samarbete med många av er. Så med detta vill jag tacka så mycket för att ni har deltagit, och jag hoppas att vi ses och hörs igen snart.